fortsätta experimentera. En sak som man kan göra är att sätta fast en ficklampa på spelaren. Om ni tar en lampa som är spotlight, det är som en ficklampa, då kan ni styra den till själva om det är så många priser. Ni kan försöka göra monster läskigare. Det följer med några ljud i min sittbil som ni kan lägga på monster. Så kan ni höra vad monster är. Och sen där.